PF nummer 2 i diagnos 1. Beräkna utan räknare, så har vi A där. 4 är med 6, multiplicerar med 5. Regeln säger att vi måste börja med multiplikation. Så har vi 4 adderat med 30. Det här är multiplikation. Och då har vi 34. Ska vi titta på B? Så har vi B är lika med 1000 multiplicerat med 0,25. När man multiplicerar med 1000 så flyttar man kommatecken 3 gånger till höger. Så 1, 2, 3. Det vill säga 2, 5 och sen sätter vi nollor där, 250.